läge, mycket bengaler. Är ni riktiga poliser? Inte bara utklädda? Ja, vi är riktiga poliser. Vi vill att folk ska gå ut och demonstrera. Utnyttja era rättigheter. Hej! Vi kommer bara stå här en liten stund. Vi demonstrerar. Det vi ska tänka på är ju var människans rätt att yttra sig. Men i mötet med människor så blir det komplicerat. Er demonstration, inte brottslig. Den här demonstrationen, inte brottslig. Svensk polis följer svensk lagstiftning. Och svensk lagstiftning är inte alltid korrekt. Sen så ligger ju valdagen här. Den är ju gigantisk. När får vi käka? Aldrig. Det här är det mest komplexa arbetet jag har någonsin jobbat med. Hur fan kan jag jobba med sånt här? Vad vill du? Eller hur? Jag ville ställa en fråga. Ja. Jag motverkar inte yttrandefrihet och demokrati på något sätt. Var det en markering eller? Det var en markering. Ja. För jag tycker du har pratat nog. Jag gav ju den här damen tillbaka hennes skor. För andra gången? Ja. Det är ju större tålamod än vad du hade haft med dina barn. Ja.